Välkomna allihopa till det andra SSMV för den här hösten. Vi ligger lite efter i planen. Vi borde ha varit lite fler eller haft lite fler möten. Vi har inte riktigt hunnit med i år. Men vi jobbar på det. Vi har många kul idéer i alla fall som vi kanske får ta till våren då. Men något mer hoppas jag ska kunna hinna under hösten. Idag har vi ett spännande ämne, nämligen sociala intranät. Det är tredje gången vi pratar sociala intranät i SSMV. Och från att ha varit mycket på visionsstadiet och talat om vad man hoppas och vad man har byggt eller på gång att bygga, så ska vi nu prata om vad det blev. Med Katja Nordström. Välkommen. Vi är 244 anmälda till det här mötet. Huvuddelen kommer då att få länken till inspelningen efterhand, men de har visat intresse i alla fall. Det är en bit över 100 anmälda. Vi klarar av 100 i mötet, men jag tror att det ser ut som att vi kommer inte bli 100. Så att någonstans 20, jag kan säga till då. Så lägger vi ut länken på Twitter eller andra sociala kanaler som vi har, så kan folk få komma in, så fyller vi upp mötet. För vi kan som sagt vara 100 stycken. Om det nu är så att det finns folk där ute som hade velat vara med och inte fick plats. Är det någon som inte har svarat på pollarna här till vänster? Har ni sociala funktioner i er organisations intranät? Och är du med på SSMV första gången? Får ni jättegärna göra det, för jag tycker det är lite spännande att se hur vi ligger till. Vi kommer tillbaka till den här sidan sen på slutet när vi ska prata. Men Katja, känner du dig mogen att ta över och berätta ja, om absolut. Ert internet? Absolut. Absolut. Bra, då får du göra det. Ska vi se så att allting... Jaha, vänta, ska vi se. Ska fixa till den där lite. Sådär. Och då ser och du vet alla hur du bläddrar på den där, va? Ja. Nu ser alla den där. Och innan vi kör igång kan vi fråga, hör ni bra? Är det så att ljudet är okej och är det någonting vi behöver åtgärda innan jag lämnar över ordet till Katja? Bra, fint. Ja, men då så. Jättebra. Jag stänger av min bild. Jag finns med hela tiden. Jag kommer framförallt finnas i chatten för att plockas allas frågor. Annars lämnar jag över till dig, Katja. Varsågod. Ja, du får gärna avbryta om du känner att det är någonting jag behöver förtydliga eller om det är en fråga som känns så relevant så du vill att vi avbryter och svarar på det. Vad bra. Katja Nordström heter jag då, jobbar på Fastighetsbyrån. Fastighetsbyrån är en franchiseorganisation med ungefär 250 kontor ute i landet och ungefär 1400 medarbetare. Sen har vi faktiskt ungefär 9 kontor i Spanien också. Men huvudverksamheten i Sverige. Och jag jobbar som informationsansvarig med fokus främst på intern information. Och jag blev hitbjuden av Bengt då för att prata om vårt sociala intranät. Oj, nu lite ovan med det här. Vi lanserade vårt intranät 2010 på hösten och vann faktiskt då Episerver Awards pris för årets innovation, vilket var jättekul. Vi utvecklade det här intranätet tillsammans med Nansen på en Episerver-plattform. Och nu svarar jag på den där frågan. Anledningen till att vi valde Episerver var för att vi gjorde ett stort jobb med vår externa webb och det var det som det projektet ansåg var bästa plattform för då. Och då tyckte vi att vi skulle ha det samma för intranätet. Och jag är jättenöjd so far. Visionen då som vi hade för vårt intranät, det var att vi kände att vi ville ha som ett skrivbord där allting var samlat. Vi ville ha en informationskanal, vi ville ha en ingång till alla våra separata applikationer och verktyg.
Så det var den ena delen. Sen kände vi också att vi hade stort behov av att ha informationen individanpassad utifrån de olika roller vi har. Dels har vi ett huvudkontor då, men sen ute i landet så har vi franchisetagare som behöver en viss information. Vi har mäklare och assistenter. Vi är en försäljningsorganisation och vi ville att det tydligt skulle märkas på intranätet att vi var det. Vi är, som jag sa, en franchiseorganisation och vi tillhandahåller ett franchisekoncept med en mängd olika delar. Och vi ville öka kunskapen och koncepteftelevnaden där ute och få en förkortad implementeringstid. För vi tyckte att den var för lång, att det tar för lång tid innan kontoren börjar använda våra produkter och tjänster eller de nya verktyg vi lanserade. Vi kände att intranätet är en viktig kulturbärare. Vi är utspridda i hela landet och får inte till så mycket fysiska möten. Främst med franchisetagare så får vi till det, men övriga medarbetare kanske vi inte träffar så ofta. Så intranätet har definitivt en viktig roll som kulturbärare. På den här tiden då, för 3 år sedan ungefär och lite innan när vi började förstudien, så pratade man inte så mycket om sociala funktioner, utan vi kallade det då för dialog och erfarenhetsutbyte. Och det kände vi att vi ville få till, för vårt gamla intranät var en ren informationskanal. Men det var dialog vi pratade om då och det ville vi få till. Och sen naturligtvis så skulle intranätet vara ett styrinstrument. Ja, vad blev det då? För att få till det här försäljningsdrivet så lyfter vi upp nyckeltal mycket tydligare med topplistor. Och det här är högintressant för våra mäklare. De är jätteintresserade av att veta hur de ligger till med övriga mäklare på sitt kontor, på region och på riksnivå. Så tanken var att topplistorna skulle driva in dem till intranätet och förhoppningsvis när de var där inne så skulle de ta till sig annan information också. Det blev ett helt nytt navigeringssystem som var lite vågat då. Vi kände att antingen kommer ingen fatta någonting eller så kommer det funka bra. Så det var en liten chansning vi tog där. Informationen fanns då naturligtvis, eller ja, allting fanns på olika nivåer i det här fliksystemet, från riks, region, kontor till min egen sida då. Och dialogen då, eller de sociala funktionerna som vi hade från start, handlade om att alla artiklar, nyhetsartiklar, all information hade kommentarsfunktioner på sig så man kunde kommentera dem. Och den som var informationsägare hade lagt ut informationen, fick då ett mejl att nu har någon kommenterat min artikel och man kunde gå in och svara. Vi gjorde ett forum för assistenter för det hade de högst upp på sin önskelista. Vi hade dåliga erfarenheter utav stora forum innan så att vi valde att göra en utifrån roll här till assistenterna. Och sen så la vi till en statusuppdatering. Och den blev inte alls använd på det sätt som vi hade tänkt oss, vilket ni kommer se sen. Jag pratar lite mer om det. Och sen började vi jobba mycket med film och nyhetsprogram för att det är det vi ser går hem hos vår målgrupp som är ganska homogen. Vi brukar prata om beteendeprofiler och majoriteten av vår organisation har samma beteendeprofil. De är gula brukar vi säga och det betyder att de tar inte gärna till sig långa informationstexter utan det ska vara kort och det ska vara korta filmer. Så det jobbade vi med. Och nu tänkte jag att ni ska få se filmen då. Så Bengt, du kanske kan dra igång den. Det är våran reklamfilm som vi gjorde inför lansering. Och den här är nu 3 år gammal så att jag kan känna att ja, den ser inte ut, intranätet ser inte riktigt ut som det gjorde när vi lanserade nu längre då. Men den är ändå fortfarande lite kul. Ni får se hur den såg ut då. Varsågoda. I höst är det äntligen här. Fastighetsbyråns nya intranät. En helt ny informations- och kommunikationskanal för oss inom Fastighetsbyrån.
Du kommer till exempel kunna navigera från riksnivå till regionnivå, vidare till kontorsnivå och sen landa på din egen personliga sida. Startsidan innehåller all viktig intern information som gäller hela fastighetsbyrån, men även branschrelaterade nyhetsartiklar och en topp 100-lista. Och så vädret förstås. På regionsidan kan du hålla koll på vad som händer i just din region, och här finns också en topp 30-lista. Kontorssidan är som ett eget mini-intranät. Här kan alla på kontoret publicera allt från information om säljutbildningar och tävlingar till aktiviteter och fredagsöl. På din personliga sida finns all information om just dig. Och här kan du också skriva in din status, som på Facebook. Om du till exempel är ledig, har semester eller är på kundmöte. En annan nyhet är nyckeltalssidan, där du kan följa några av våra nyckeltal. Dessa kan du också se på alla nivåer, från riksnivå ända ner till individnivå. Ja, Fastighetsbyråns nya intranät betyder helt enkelt nya möjligheter. En förbättrad sökfunktion gör jobbet både enklare och snabbare, och allt som skrivs på alla nivåer kan kommenteras och diskuteras. Syftet är att öka kommunikationen mellan dig, dina kollegor på andra kontor och huvudkontoret, så att vi får ett bättre erfarenhetsutbyte. Helt enkelt utnyttja fördelarna med att vi är en stor organisation. Jo förresten, en sak till. Vad ska det nya intranätet heta? Maila era förslag till Katja Nordström. Fint pris till det bästa förslaget utlovas. Namnet blev Byrålådan. Det var någon mäklare uppe i norr, region norr, som kom på det. Bengt, kommer jag tillbaka till min presentation? Självklart gör du det. Under tiden kan du svara på... Så ja, ser du Elviras fråga där. Ja. Hon frågade angående videoplattformen. Angående video... Om användarna har möjlighet att lägga upp filmer själva. Nej, utan det gör... inte, vi använder Vidler för och, som plattform för våra videofilmer, och användarna kan i dagsläget inte lägga upp, utan det görs centralt här från HK. Och chatten är inte tyvärr visuell heller, utan det är bara text. Och det tog inte 3 år att bygga det här intranätet, utan det var 3 år sedan det lanserades. Och vädret såg ni, det var väldigt mycket fokus på vädret i den här filmen, för det stod högst upp på allas önskelister då om funktioner och applikationer på intranätet då för 3 år sedan. Men nu plockade vi bort det för säkert 1 år sedan och ingen har märkt någonting. Så jag tror att vädret finns i lite mer modernare och snabbare varianter idag än via vårt intranät. Vad händer då? Utvärdering av det här. Jag tog vedermöda, Bengt. Jag tyckte det var så roligt ord du hade använt det. Men det som har varit lite struligt kring det här, kan man säga, dialog- och erfarenhetsutbytet, främst på kontorssidorna som vi hade tänkt oss, används i stort sett inte alls. Däremot så kommentarsflödet på artiklar och så är lite trögt. Jag tror det fanns en tröskel där. Men det ökar, ser vi markant nu. Man måste bara ha tålamod, tror jag. Och sen har vi ju, om man tittar på mäklarna, så är ju de ute på språng hela tiden. Så att de som är mest inne på intranätet är assistenterna och franchisetagarna. Så jag försöker locka in mäklarna på olika fiffiga sätt. Men om de ska engagera sig i artiklar och ämnen och sånt, så måste det vara någonting som berör dem på deras rollnivå. Vi ser ju till exempel att är det mäklarnära artiklar, om det är någonting som berör dem i vardagen, så är det högintressant. Juridiken är alltid jätteintressant och där ställer de mycket frågor. Det som krävs, tycker jag, vilket är en utmaning för oss, för vi har ingen redaktör, vilket jag saknar jättemycket, det är snabb respons.
Nu är tack och lov de flesta utav mina, jag kallar dem informationsägare, det är de på avdelningar då som publicerar nyheter, hyfsat bra på att svara snabbt och bevaka även statusuppdateringen och svara där. Men ibland ramlar det mellan stolarna, vilket synd, för jag tycker det är viktigt att människor som engagerar sig på internet får svar. Och en redaktör skulle ju då naturligtvis kunna använda sig dels av statistiken för att lyfta upp nyheter på, och jobba med nyhetsflödet på ett helt annat sätt. För jag tror det är viktigt att använda statistiken. Vi har Google Analytics på vårt och använder det till viss del, men alldeles för lite egentligen. Vi använder det jättemycket nu när vi utvecklade en mobilversion. Då hade vi stor nytta av den. Och jag kommer att prata mer om det sen. Det vi också märkt, det är ju att det krävs korta texter och korta filmer. Och det kräver ju då väldigt mycket av oss och informationsägarna, för de kanske inte alltid är så duktiga på att komprimera sitt budskap. Vi ser på filmerna att har vi en nyhetssändning som är bortåt 6-7 minuter så tappar vi dem efter 4 minuter. Och det är en utmaning att hålla det kort. Och vi ser också att långa informationstexter, då får vi mycket mera frågor på intranätet. Medan som vi lyckas hålla det kort och kärnfullt så minskar frågemängden. Det är lite lustigt. Och våran målgrupp då, de här säljarna om man säger så, de gillar interaktivitet. Vilket också tar tid för oss, vi måste vara kreativa. Vi har på våran plattform en enkel quizfunktion. Så vi kan ställa, göra små quizfrågor då. Och ibland använder vi pop-ups och sådär. Och koppla gärna tävlingar till den så att man kan vinna saker. Tävlingar gillar de i alla former och det tar ju tid, men ibland kan det vara värt det. Det finns säkert fler vedermödor som jag inte har kommit på, men som kanske ni har där ute som vi kan prata om sen. Affärsnyttan då? Jag ser ju tydligt att antalet inloggade har ökat under de här åren rejält. Men vi är inte nöjda. Vi vill få främst mäklarna att vara inne mer. Eller i alla fall oftare. Kanske inte så längre tid, men oftare i alla fall så att de får till sig information. Vi vet att det är ett mycket uppskattat intranät. Det ser vi i våra mätningar och medarbetarundersökningar och så vidare. Och definitivt kulturbyggande. Vi är ju en utspridd organisation och det här är den enda kanalen vi har. Och statusuppdateringar och sådär, nu när vi gjorde all time high och så ser man hur stolta de är och de kommenterar gärna, berömmer varandra när man ligger högt upp på topplister och blir månadens mäklare och så vidare. Statusuppdateringarna som sagt ökar stadigt och det blev någonting helt annat än vi hade tänkt oss. Vi hade ju tänkt oss att det bara skulle vara för 3 år sedan då, att man skrev vad man höll till just den dagen om man var sjuk eller om man var på ute på kundmöten. Så. Men de började använda dem själva som enligt Facebook-manér. Så till slut så valde vi att lyfta upp den på startsidan och nu så används den verkligen brett. Man ställer frågor, man berömmer, man ventilerar olika saker. Det är jätteroligt att se. Våra topplistor och våra tävlingar är definitivt säljdrivande, en stor affärsnytta. Och kunskapshöjande är det de här sociala funktionerna tycker vi, för att de delar med sig. Jag önskar att det vore mer, men jag tror att det ökar hela tiden och jag ska utveckla den här statusuppdateringen. Göra någon slags kombination av Facebook forumaktigt. Vi får se hur det går. Men det är planen i alla fall. Ja, så min konklusion är att de sociala funktionerna är en viktig del av kulturbyggandet och därmed så bidrar de till affärsnyttan. Och jag tror att ni alla håller med. Fortsatt utveckling då för vårt intranät.
är att vi lanserade en mobil version under oktober. Jag ska snart prata lite mer om det. Jag funderar på att ge mig kast med ett forum igen. Assistentforumet används. Ja, det används, men inte jättemycket. Så att jag har inga bra erfarenheter av forum so far. Men vi tänkte försöka ge oss på det igen då under 2014 i någon form. Jag vill få till en bilduppladdningsfunktionalitet via mobiler till, kopplat till den här statusuppdateringen. För att få till ännu mer interaktivitet så ska vi titta på en e-learning-plattform. Och först ut på den kommer vara en digital introduktion för våra nyanställda. Som kommer vara en blandning av filmer, frågor, att göra funktioner. Man måste fylla i vissa saker på om sig själv och så vidare. Den ska bli jättespännande att göra. Vi kommer också satsa på en riktigt stor säljtävling under 2014. Som jag tror kommer engagera dem och locka in dem till intranätet. Och här ska vi också göra en mobilanpassad bra version av den säljtävlingen. Vi har också en annan säljdrivande funktion som vi tittar på som vi kallar för Torrig. Den kommer jag inte berätta så mycket mer om. I och med att vi har konkurrenter här. Det mobila intranätet då. Vi gjorde en kvalitativ och en kvantitativ studie för att se vad ska den innehålla. Vi tittade också på vår statistik i Google Analytics och hade jättenytta av den. Och då såg vi att det vi ska lyfta fram i den mobila versionen, det är nyheter, det är topplistor, kontakter, det är statusuppdateringen. Och så byrålådan Play där vi har alla våra filmer samlade. Och varför vi valde att göra en mobil version var för att vi försökte återigen att vara mer lättillgänglig för just mäklarna som är ute på språng. Så vi hoppas att de ska när de har pauser där ute gå in och titta på intranätet. Så det är ytterligare ett sätt att försöka locka in dem. Och vi lanserade ju den här som sagt i oktober. Så i januari kommer vi se hur vi ligger till med effektmålen som vi har satt här nere. Det är att öka andelen medarbetare som läser konceptnyheter. Titta på vårt interna nyhetsprogram. Och hur många dagar de är inne i snitt. Och sen öka andelen mobila inloggningar. Och jag tänkte faktiskt att ni skulle få se en liten film på när vi lanserade det här mobila intranätet också. Ah, den var färdigspelad. Vi ska spola tillbaka den. Så. Byrålådan på mobilen gör det snabbt och enkelt att hålla koll på vad som händer på fastighetsbyrån. Så här fungerar det. Häng med på en guidad tur. Du loggar in med samma inloggningsuppgifter som du har på byrålådan på tjockwebben. På startsidan hittar du den senaste filmen och de senaste aktuella nyheterna. Du kan filtrera nyheterna på riks-, region- och kontorsnivå. Franchisetagare och assistenter ser också nyheter riktade enbart till dem. I toppen hittar du ikoner som hjälper dig att snabbt navigera vidare. Så som nyheter, nyckeltal, kunskapsbanken och byrålådan Play med alla våra filmer samlade. Du kan alltid navigera med hjälp av menyikonen. Men det absolut bästa sättet att hitta information på är att använda sök på byrålådan. Du kan också enkelt skapa dina genvägar på Mina genvägar till sån information som du ofta söker genom att trycka här. Det går även att skapa en genväg till en artikel. Det gör du enkelt genom att tagga artikeln så här. All information som finns på byrålådan finns tillgänglig på mobilversionen, men gör att du ibland länkas över till vanliga tjockwebben. Men det är enkelt att ta sig tillbaks. Klicka bara på pilen. Vill du själv ta dig till tjockwebben så hittar du länken här. För att hitta en person i organisationen klickar du på denna ikon. Då får du fram kontaktsöken och statusuppdateringarna.
Och vill du filtrera din kontaktsök kan du göra det här. Vill du spara ner en kontakt som du använder ofta? Klicka på den, då skickas ett mejl till din Outlook så du kan spara kontakten. Statusuppdatering, det skriver du in i detta fält. För att snabbt hitta byrålådan mobil i din telefon så kan du lägga till ikonen på hemskärmen. Byrålådan mobil. Snabbt, enkelt och anpassat för dig. Ja. Ja, jag hade faktiskt inte fler bilder än så. Men så där ser det ut. Ni har säkert massor av frågor som vi ska svara på. Ja, då tar vi oss tillbaka hit igen då. Jättespännande. Nu ska vi se. Så, där är jag också med. Webben. Ja, visst är det ett roligt ja. Ord. Det var en av våra IT-killar som kallade det för, och vi bara, va? Vad är det? Så vi tyckte det var så kul så vi använde det. Lite humor måste man ha. Ja, det är bra. Vi tar till oss det ordet. Vi är numera integrerade i svenska språket. Mm. Bra. Det var mycket frågor som kom upp under den här tiden. Mm. Vi kan ta den senaste först. Maria Järkland frågar, har ni någon speciell som gör filmen? Har ni någon byrå som ni har? Ja, jag jobbar med Point Break som gör våra nyhetsprogram. Fastighetsbyrå Nytt heter de. Sen, de hjälper oss med vissa utbildningsprogram också. Sen jobbar jag också med Image som gör lite... Andra program åt oss. Och en del spelar vi faktiskt in själva. Har vi rena instruktionsfilmer, till exempel om mäklarsystemet, så använder vi Snagit och pratar till dem. Så vi har mycket sånt också. Och sen har vi egen kamerautrustning också som vi använder ibland när vi är ute på resor bland kontoren. Så kan man göra en snabb, kort intervju med någon. Problemet är oftast ljudet, har vi märkt. Men det duger, i alla fall som inklippsfilm i vårt nyhetsprogram. Ibland har vi filmat lite längre själva och så har vi använt Point Break som redigerar materialet. De gnäller oftast över kvaliteten och ljudet och tycker att det inte är sådär okej. Men jag tycker att våra medarbetare har inga synpunkter på kvaliteten oftast så. Utan det duger, beroende på vad det är för innehåll. Det är lite spännande. Vi har ju faktiskt en av våra första, en av första seminarierna vi hade, så pratade vi om just bruksfilm. Alltså internproducerad film. Nu gjorde jag precis samma sak som jag gjorde förra gången. Jag glömde sätta i batteriladdaren i datorn. Nu talar de om att den håller på att ta slut. Det ska vi försöka undvika. Ja, men det är roligt att ni gör det. Men redigerar ni någonting själva? Eller ni lämnar alltid över det till Point Break om ni behöver redigera? Ja, vi lämnar alltid över det. Däremot så har jag en tjej som flaggade här om dagen som jobbar på kontorsstöd som sa, men jag kan lära mig det där. Hon tyckte det verkade kul. Så jag tänkte, hon får väl prova då. Ja, men det är väl skitbra. Det tycker jag. Alltså, jag jobbar ju med min myndighet. Ja. Jag jobbar ju med min myndighet och nu är jag jättetrasslig. Jag är hemskt ledsen för det. Det beror på min dåliga planering. Jag jobbar med min egen myndighet för att försöka lära informatörerna och producera film. Nu dyker jag ner här. Under tiden kan du ta nästa fråga själv. Och vad var det då? Nu ska vi se om jag hittar nästa fråga. Ja, du var välj en fråga i högen. Jag är strax tillbaka. Så. Är intranätet responsivt? Det vill säga, jag ser bara, är intranätet responsivt? Det vill säga, kan mäklarna... Sen är det avhugget. Ja, det var egentligen en... Jag tror att du kan nog dra den där väggen så det blir större. Men jag tror att egentligen det var en fråga som besvarades i och med att du visade byrålådan. Att ni har en speciell ingång för det. Frågan var väl om internet var responsivt så att det funkade bra i telefoner och paddor och sådana saker när man var ute på språng. Nu loggas man ju, om man försöker nå internetet via mobilen så kommer du till mobilversionen.
och som är mobilanpassade sidor. Men vi har inte faktiskt, och samma sak om du går in via en iPad, men vi gjorde inte en iPad-variant också. Utan vi tycker att den funkar. Mm. Det funkar ändå. Mm. Det är bra. Det är några som frågor om hur mäklarna, hur många mäklarna är det som använder intranätet en normal dag? Eller, att det inte så... Alltså alla är ju inne under veckan. Så, men vi vill öka den för att eftersom vi har ingången, vi är lite smarta, vi har ingången till verktygen via intranätet. Så när de ska komma åt annonswebben till exempel, där de gör sina annonser, så går de via intranätet då. Så att alla är inne någon gång, men vi vill öka tiden, att de är inne oftare. Och sen ser vi vill också öka att de läser nyheterna, fler nyheter. Det är det som är utmaningen. För de går in och tittar på topplistor, de går in till verktygen och sen läser de nyheter som ligger nära professionen. Så. Men vi skulle vilja att de tar till sig mer information och det är en utmaning. Mm. Så det, egentligen det ni har lyckats bäst med, det är de sociala bitarna. Du säger att det är kulturbyggande. Ni har det skapar har relationer. Trafiken har ökat. Och kommentarsflödet och statusuppdateringarna har ökat. Men jag vill öka läsningen av fler nyheter så att de tar till sig mer kunskap. Kan man märka det här med socialiteten på något annat sätt? Jag vet inte hur. Men alltså, skapa relationerna nytta mellan franchisetagarna eller över mellan byråerna eller de olika arbetsplatserna? Liksom. Ja, och det är ju det som är så kul. Att det där har ju varit trögt att få igång. Men nu ser vi, alltså det senaste halvåret så har statusuppdateringarna exploderat, men ökat radikalt. Och då ser man att de helt plötsligt börjar ställa frågor som att vad har ni för lokal leverantör utav ditten och datten? Och vem har erfarenhet av såna här telefonväxlar? Och sen så svarar några. Och så märker man att de börjar tacka varandra för att de har hjälpt varandra med kontraktskrivningar här och där på andra orter och så. Så att det är därför jag är så sugen på att utveckla statusfunktionen till någon slags forum, någon slags kombination av det. För jag är skeptisk till forum, för att jag tror att forum funkar på såna här plattformar där man nördar in sig på saker. Ja, och jag vet inte riktigt, jag har inte hittat nyckeln till hur jag får dem att nörda in sig på intranätet. Utmaningen är ju att de är ju ute och springer och gör affärer. Och när de är på kontoret så är de i mäklarsystemet där de hanterar kunderna och bostäderna. Så att, och den lilla tid de sen har över, det är ju då jag vill att de ska vara på intranätet och ta till sig av konceptnyheter. Och erfarenheter. Det svarar lite grann på en annan fråga som vi fått in. Om det finns en tendens att man tröttnar på sociala medier och att status uppdaterar till höger och vänster. Och i din bild är det snarare tvärtom. Liksom att den här grunda socialiteten utvecklas till en mer nyttig socialitet där man skapar nytta för varandra. Ja, jag tror att det har varit en tröskel för många inom vår organisation att börja använda det, för att man har liksom inte riktigt fattat vad det är och sådär. Och vi har väl också haft ett litet generationsskifte kan man säga på medarbetarna, så att det blir lite att de yngre är mer, verkar som att de använder det mer, men jag ser en ökning av äldre också som börjar använda och förstått att ja, men här kan man slänga ur sig en fråga och få ett vettigt svar och sådär. Så att jag tror att det har en viktig funktion för oss och att den skulle vara enormt saknad om vi tog bort den. Mm.
Finns det en risk att man nördar ner sig i det sociala för mycket så man glömmer bort jobbet? Jag har fått en sån fråga här. Det tror jag absolut inte. Nej, den risken finns ju inte. För de lever ju på provisionslöner. Så att de måste vara ute och jobba för att få in sin månadslön, så att säga. Så nej, den risken finns inte i vår organisation i alla fall. Tove frågar hur många redaktörer det finns som publicerar information. Vilka jobbar med att lägga information på internet? Ja, alltså egentligen alla på huvudkontoret har möjlighet att publicera information. Och det är väl, alltså alla avdelningar har sina delar på intranätet. Så utvecklingsavdelningen som jobbar med våra tjänster och produkter, de ansvarar ju för sina sidor. Juristerna har egna delar och publicerar nyheter. HR likaså, marknadsavdelningen. Så att, och det fungerar så att om man lägger upp en nyhet så är man ansvarig för den. Är det någon som kommenterar den så får man ett mejl och då går man in och svarar på intranätet eller direkt via mejlen beroende på frågan då. Men jag förespråkar att de ska svara öppet på intranätet så att alla ser svaren på frågan. För det finns säkert fler som har samma frågor. Och sen har vi en fiffig funktion som jag är väldigt tacksam för att hålla intranätet fräscht. Det är att alla nyheter har en livslängd på 1,5 år. Och sen får informationsägaren, som jag kallar dem, ett mejl till sig efter 1,5 år. Att nu kommer din nyhet att avpubliceras om du inte går in och tittar igenom den och publicerar om den. Vilket har gjort att vi har inte gamla, 1,5 år. Det kan ju hända att en artikel hinner bli inaktuell. Men max 1,5 år så kan en artikel ligga orörd, så att säga. Det är jätteskönt för mig att veta, eftersom vi inte har någon redaktör som jobbar aktivt med innehållet. Nej, precis. Så det är egentligen du som är huvudansvarig för det och sen är det ett antal personer som lägger in material. Det är så det fungerar. Ja. Christian frågar, genomför ni någon regelbunden användarundersökning för intranet för att se nöjdhet och så vidare? Och hur frekvent är det i så fall? Ja, regelbunden och regelbunden, den är väl inte så regelbunden. Det är snarare ganska oregelbunden, ska jag säga. Men dels så har vi en fråga kopplad till vår stora medarbetarundersökning som handlar om intern kommunikation, och så har vi brutit ner den till intranätet då, och nöjdhet och så. Och den kommer vartannat år. Sen vid specialtillfällen så undersöker jag själv. Till exempel nu inför mobillanseringen så hade jag ju frågor om vad de helst vill se, och då passar jag också på att fråga hur nöjda de är och sådär. Så därför vet jag att det är ett mycket uppskattat intranät. Men regelbundet, ja, kunde väl bli bättre kanske. Men ja, vi undersöker, vi jobbar väldigt mycket med undersökningar internt, och svarsfrekvensen sjunker på dem om vi har för många. Så att jag försöker att hålla ihop det här på huvudkontoret, att vi inte dränker våra medarbetare med undersökningar. Bra. Jag har en fundering på det här med ni jobbar med film och du säger att det fungerar väldigt bra, det är uppskattat och det är ett bra sätt att nå era gula mäklare. Så. Ja. Finns det utrymme för mer? Skulle ni kunna, om ni lyckades ta till er och kunna producera internt i större utsträckning, skulle det finnas utrymme för, eller skulle det vara bra för er att producera mer film? Eller alltså, är det mest en ekonomisk fråga, den mängd film vi producerar nu? För nästa år, eller 2014, så har jag bett alla projektledare att tänka till och att budgetera för implementeringen av sina projekt, att ha med filmkostnader. Så har jag gett dem olika alternativ på vad det kan kosta, så att de har med det i budgeten för nästa år. Men jag ser filmen, det kan inte ersätta någon information egentligen, utan ditt komplement. Så du måste ha båda delarna. Du måste ha den skriftliga versionen också. Utan filmen i min värld
inspirera dem till att gå in och fördjupa sig och ta till sig mer information, så att säga. Förutom de här rena instruktionsfilmerna då. Det som är utmaningen som jag ser, det är inga problem att göra filmer och göra långa filmer, utan det är att göra dem korta och relevanta. Och här blir vi bättre. Det tar väldigt mycket kraft av mig, för att jag måste då sätta mig oftast då med manus och grejer, så att då är det ju skönt att veta att om jag tar in Point Break till exempel, så kan de göra en film åt en avdelning utan att jag behöver vara inblandad. Nu blir jag det ändå, men då får man ju betala för en producent och så. Så då kostar det lite mer. Men jag tycker att den nivån vi har haft kan vi öka lite grann. Det är absolut värt det. Våra interna nyhetssändningar, Fastighetsbyrånytt som vi gör, är väldigt, väldigt uppskattat. Och den får vara max 6 minuter. Egentligen borde vi korta den, men det är svårt att hålla sig under 6 minuter. Men vi får in väldigt mycket bra information i den, som lockar in dem också till internetet och tar till sig mer. Så i princip ligger ni på en bra nivå. Det skulle gå att öka lite, men det är inte så att... Ja. Det är inte en massiv ökning som du efterfrågar i alla fall. Nej, nej. Tove undrar efter konkreta tips för att få igång användandet. Har du något sånt? Eller är det någonting som det ska finnas där och sen händer det bara? Eller hur ser det? Av de sociala funktionerna? Det är att statusuppdateringen har ju bara varit att det envist hänga kvar där, och så ser vi att när någon skriver något så, för det blir lite fånigt om vi på huvudkontoret lägger in massa statusuppdateringar, utan då ser det ut som att det bara är för oss. Så att vi gör det ibland, och så gillar vi oftast och svara på frågor där naturligtvis. Men det är jättekul om det sprider sig i organisationen, så jag tror det bara handlar om att ha tålamod. Där. Och kanske kan man få några ambassadörer att skriva som får igång det. Sen vad gäller artiklar och så, att kommentera på dem. Där är det bara att ett tecken på om man skriver bra eller dålig information. Så vi får ju som sagt väldigt mycket mer frågor om informationen är otydlig och luddig, och vi får inte så mycket frågor om det är tydligt och klart, och då är det ju positivt på något sätt. Det man skulle vilja få till i det här forumet då, det är ju att de utbyter mer erfarenheter sinsemellan, eftersom det görs jättemycket bra grejer på lokal, på orter här och där, men vi försöker lyfta upp goda exempel centralt ifrån, men vi missar ju en hel del också. Och där, ja, det är bara att fortsätta streta på och försöka få dem att själva lyfta upp det. Jag vet inte om det var något bra svar på frågan. Men det kanske är på det viset. Det kanske är så att tiden måste jobba för en. Med lite hjälp av några ambassadörer. Och att det finns där, så man får upptäcka det själv. Det kanske är så. Ulrika frågar om, apropå det med film, om ljudfiler. Jag antar att du tänker på podcast och sådana saker som alternativ till det visuella. Om man folk ut och reser, det kanske är jättebra med någonting man plockar in i telefonen och lyssnar på när man kör bilen eller någonting. Är det någonting som ni har funderat på, testat eller... Ja, nej, faktiskt inte. Men nej, det har vi inte testat. Men det kanske vore något, definitivt. Är det någon annan bra som har testat det? Då har vi ja, precis. Jag kan fråga det. Någon som har jobbat med podcasts i någon organisation på något sätt? Tove frågade också om användarna av intranätet i stort, inte bara de sociala funktionerna. Ja, nej, men där gäller det för oss så handlar det ju om att få igång intranätet då. Det var ju att hitta de grejerna som vi visste skulle locka in dem. Och det var ju topplister.
alltså statistiken, och då inte bara visa alltså toppmäklarna utan visa, bryta ner det. Så att vi har ju topplister på riksnivå, men sen också regionnivå, så du kunde se hur du såg till, låg till regionalt, men också på ditt kontor då, hur du ligger till där. Och det är ju jättespännande. Och de artiklar som läses mest, det är ju månadens mäklare till exempel. Och där är de ju jättegulliga också och kommenterar varandra och grattis och vad kul och sådär. Så att nej, men det gäller att hitta de där sakerna som man vet lockar in dem. Och för oss så är det tävlingar, topplister. Och sen naturligtvis så är de ju beroende av vissa nyheter, konceptnyheter och så. Då går de ju in och tittar. Bra. Nu ska vi se. FK har testat podcast. Maria Jerkeland Åberg. FK, hjälp mig någon. FK, vem är ni? Hon skriver inte... Hon skriver inte om det var bra eller dåligt. Försäkringskassan, så var det, ja. De har man ju hört talas om någon gång. Jaha, ni kör. Det var jättespännande. En Försäkringskassan kör podcast. Det måste jag nästan föra mer om sen. Maria, vad har ni podcast till? Alltså syfte, hur används det? Ja, vilket du kan förskriva. Så kommer vi tillbaka till det. Nu ska vi se här. Integration, Anna frågar om integration från intranätet, koppling mellan mäklarsystemet och intranätet. Integreras intranätet med andra delar? Både ja och nej. Vissa delar, andra inte. Vissa delar har vi bara ingången via intranätet. Christian här har en fråga. Ser du något problem med att statusmeddelanden inte används som ni från början tänkt? Används, nu ska vi se, hoppa det här, statusinflödet på riks, region eller kontorsnivå? Eller följer användarna varandra? Jag ser absolut inget problem med att det blev som det blev, utan snarare jättekul. Det var så här, wow, coolt. Så att då valde vi att lyfta upp det på en högre nivå. Först så hade vi det faktiskt bara på kontorsnivån, så att man såg kontoret, såg varandras statusar. Och om man gick in på en individ naturligtvis. Men vi valde att lyfta upp det på riksnivån med en ticker, där man såg hur det tickar och folk skriver... Och sådär. Och det blev jättepositivt. Så att absolut inget problem med det. Och du kan alltså bryta ner det statuset så att du ser att det filtreras då på riksregion kontorsnivå. Och följer användare varandra. Nej, inte på det sättet. Man kan inte välja att följa några varandra mer. Är du inne på riksnivå, så är det ett stort flöde med alla på riksnivå som publicerar. Ja, precis. Eller, precis. Ja. Så du ser det som syns för till som är mest aktuellt. Ja. Det är som ett Twitterflöde där du följer alla helt enkelt. Ja, precis. Och så rullar det och så kan du ta, du ser vad kan du se, upp till 10 stycken, och sen om du tycker se fler så ser du alla. Är det så många, ibland jag vet när jag har haft, det var mycket fart på Twitter och så hinner man inte läsa för att den rör sig för snabbt. Har ni löst det, eller är det lagom fart på flödet så man faktiskt hinner läsa vad det står? Jag tänker på hela nationen. Nej, nu börjar vi få ett problem där faktiskt. Så att så går det lite väl fort vissa dagar. Så att jag har ett jobb där att göra och se vad vi ska göra åt det där. Men det är ju jättekul. Det är därför det är så kul att det har exploderat. Ja, precis, en bromsknapp. Kan jag gå in och titta på en speciell mäklare? Om jag det är någon som jag tycker brukar skriva bra grejer och så finns personen inte i flödet just då, kan jag gå in på den personen och se vad de har skrivit nyligen? Du ser bara den senaste
kommentaren. Du ser inte historiken om du inte går in i den här visa alla och scrollar och scrollar. Så det är en sak som står på vår fixlist. För vi ser att det går mer och mer åt just Facebook-flödet. Vi kopierar fler och fler funktioner därifrån. Det kommer massor från FK här nu, eller Försäkringskassan då, som jag numera vet att det är. De håller på och förbereder en utbildningssats för IT-tjänster via korta filmer. Det är bra. Sen kom det också en fråga om vi inte kunde be Försäkringskassan prata om sina podcast. Det kanske också är möjligt. Det är en bra idé. Jättespännande. Du talade faktiskt, på tal om utbildningssatser, så talade du faktiskt om e-utbildningar. Ja, jag tror att du hade någon fråga om det. Hittade jag inte den riktigt. Men du kanske kan bara utveckla lite grann. Vad gör ni där? I dagsläget så har vi då på intranätet. Vi jobbar ju väldigt mycket med utbildningar. Men det tar så mycket tid från mäklarna att resa på utbildningar. Och det slår ju direkt ner i plånboken när de måste vara borta en dag. Så att vi funderar på om vissa sorts utbildningar skulle istället lämpa sig att ha via e-learning. Och vi har ju kanske ibland bara behov av att utbilda kort inom någon ny reklamkampanj eller vad det kan vara. Och då tänker vi oss att vi borde kunna göra det via en e-learning-plattform på något sätt. Och nu, det projekt som jag har, det är att jag ska få till en digital introduktion för nyanställda. För där kan det gå ibland 2-3 månader innan de får komma på vår introduktionskurs där vi hjärntvättar dem under 3 dagar ute på Skepparholmen. Och lokalt så är de kanske duktiga på att introducera dem i själva hantverket. Så här gör du lägger in dina kunder och dina bostäder, objekt och så här springer du ut och så. Men man kanske inte är lika duktig på att introducera dem i fastighetsbyråns koncept. Vad är det de kommer till för företag? Och det är en sån introduktion jag vill göra. Och det ska jag se framför mig att det är när du loggar in första gången så möts du kanske av en film där du får fastighetsbyråns vision och värderingar. Sen får du några små frågor för att bryta av med det där du liksom kontrollfrågor på vad är det du har läst eller sett. Sen kanske du får någon liten textsnutt. Sen kanske kommer det till en del där du måste fylla i dina uppgifter som vi behöver. Så att man lotsas igenom olika delar. Och vissa delar kan du spara till senare. Och så vissa delar måste du göra för att komma vidare. Jag ser på något sätt som någon slags stapel. Typ där du har på LinkedIn. Att nu har du fyllt i si och så många procent av din profil. Något sånt tänker jag mig. Men då är det inte. Då sjunker stapeln när det kommer nya utbildningar då menar du? Eller är det. Ja, jag har inte tänkt hela vägen ut på allting. Nej, okay. Det var inte helt utvecklat än. Nej, det är bra. Man kanske har flera stavlar. Det är bra. Precis. Men just de här obligatoriska. Kör du. Jo, men jag tänker att de obligatoriska utbildningarna, de kanske man har en stapel på. Sen så har du en massa andra utbildningar som är, får du bonus eller stjärnor om du gör dem. Eller hur man nu tänker sig. Jag får jobba med utbildningsavdelningen här. Har ni en utbildningsavdelning? Ja, det ingår i HR-avdelningen, så har vi några personer som jobbar med våra utbildningar. Just det. Bra. Nu ska vi se vad vi har fått upp mer. Chris frågar, har ni koll på, just det var Chris som frågade förut, olika ellärande plattformar, och har du tips på det? Ellärande plattform, alltså en helt LMS, alltså Learning Management System, men det du talar om är mer ett sätt att smyga in och integrera ett antal handlingar och ett antal föreläsningar för mäklarna i
deras rundsurfande på intranätet snarare? Ja, det är lite båda delar. Alltså vi kommer att göra en förstudie nu för att se vad vi behöver en e-learning-plattform på något sätt för våra utbildningar. Så, men sen så har jag delar som jag vill använda det till för den här digitala introduktionen och så. Så att, vi håller på med en förstudie för att se var ska vi landa. Ska vi shoppa en plattform på stan? Ska vi bygga in någonting i det vi redan har idag? Eller ska vi bygga något helt nytt själva? Det blir en budgetfråga och behoven från förstudien får utvisa vad det är vi ska landa i. Ja, men spännande. Vi fick en fråga här av Ulrika som undrar om vi har info från tidigare SSMV om e-lärande eller om det är något för framtiden. Nej, vi har inte det, men det pågår just nu en diskussion sen en dag på Twitter där vi diskuterade det här med MOOC, alltså vad heter det nu då? Stora jättekurser som har blivit ganska populära på sista tiden som universiteten gör. Och OER, alltså Open Educational Resources tror jag betyder. Och det är lite sugen att plocka upp det på SSMV. Och jag tror just att e-lärande är en förlängning av sociala medier som vi ser idag. Så det är faktiskt en jättespännande grej som har utvecklats mycket de sista åren och som just nu är en väldigt snabb utvecklingsfas. Så att det är spännande frågor överhuvudtaget där med e-lärande. Också från ett sociala medieperspektiv. Så att vi kommer definitivt tillbaka till det. Försäkringskassan arbetar mycket med e-lärande också. Vi har alltså anledning att återkomma till er. Det är alltså uppenbart det. Bra. Ja, men Ulrika, hoppas att det blir det. Ja, men precis. Kom med i Twitter och kolla SSMV-taggen så fortsätter vi diskutera det här med e-lärande för kommande SSMV. Vi börjar närma oss slutet. Inte på världen, men dock på det här webbinariet. Vi ska se om vi har någon fråga som vi skulle försöka plocka upp innan vi... Ni får helt enkelt skriva den igen. Är det någon fråga som ni absolut tycker att ni borde ha fått besvarat och som ni inte har fått besvarat, så skriv det nu innan det är för sent. Vi kan fortsätta diskutera på andra medier sen. Men just Katja... Man får ju, är det något annat speciellt så får ni ju, är ni välkomna att mejla mig också. Naturligtvis. Bra. Kan jag lägga din mejladress i? Jag skickar ut länken till den ligger inspelningen. Jag tror att den ligger som sista bild presentationen. Och presentationen kommer du kunna ladda ner på nästa sida som vi kommer när vi har sagt hej då. Då finns den som pdf där att ladda ner. Det verkar som om vi har tömt alla frågor, i alla fall som det ser ut just nu. Alla frågor är inte tömda, jag vet det. Men just nu. Ja, jag tycker ju att det här med sociala funktioner är jätteviktigt, så att säga, som avslutningsord. Men sen, vi har ju jättemycket kvar att jobba med på Fastighetsbyråns intranät. Vi är absolut inte proffs på det, men allt kostar ju tid och pengar, och intern kommunikation vet ni är kanske inte alltid det som prioriteras först i budgetförhandlingar. Men det är bara att streta på. Det är bara att sitta på. Och ni är definitivt en av de som har kommit ganska långt. Och det är därför jag är så hemskt glad att du ville vara med idag och berätta om era erfarenheter. För jag tror att det är det här vi behöver just nu. Inte bara vad man kan göra, utan vad är det vi får ut av det vi faktiskt gör av sociala funktioner. Och jag tycker du har visat att åtminstone hos er så har det skapat ett mervärde. Absolut. En affärsnytta. Men då så, då är klockan precis just nu halv, åtminstone min klocka. Så jag ber att få tacka Katja så hemskt mycket. Jätteglad att du kom och berättade. Och alla deltagarna. Och alla ni som ser inspelningen i efterhand förstås. Ta gärna den här när ni får inspelningen och sprid den vidare till andra som är intresserade av den här frågan. Det får ni jättegärna göra. Så. Nu kommer vi gå till sista sidan och där kommer ni hitta presentationen att ladda ner. Och sen får vi se vad det blir nästa gång. Det kan nog bli någonting i e-lärande området. Vad vet jag.
Tack ska ni ha. Hej då. Tack, tack. Hej.